Jag har hört det på andra.
efter. Ja. Västgötan nytt. Det är viktigt det med inställning och allt sånt där. Thank you.
parkering. Yeah.
Då startar vi reaktorn med att anta det med 1-0. Mål genom nummer 36 i Eskild Döman. 10-6-56. Sen utan reflektionen nummer 2 genom nummer 22, Hugo Bergström, assisterad av nummer 32, Stella Linden. Thank you.
upp till 3-1. Gustav Wittman assisterad av nummer 10 Filip Bergsten. Thank you.
blockering. Thank you.
Motståndaren med kraftbyggnadsdag, Axel Hoppet, som utvisas 2 minuter för bentackling. Thank you.
över nummer 36 i deras stopp, Eskild Grönman, som utvisas 2 minuter för interference. Thank you.
vara nummer 31 i Gränsdal. Inna Forsman som utvisas 2 minuter 43.
fullt ut. Look
Jackson. Thank you.
platsen.
seger med 4-5. Skottarna i sista har vi Skara 9 och Grästorp 10. Totalt 21 för Skara, 26 för Grästorp.